En annan bra sak med skolan, det är ju den här fina gemenskapen som vi har tillsammans. Ni ungdomar och vi vuxna i en sån här bara skön gemenskap. Och vi förstår varandra och kan tala samma språk, bara fett äger bah och sånt. Snälla, tänk, låt inte den här suggiga boken förstöra allt det fina som vi har tillsammans.